Du är inte klok. Men eftersom det tydligen inte räcker med bara en, så får väl lapparna duga, va? Eller det kanske är alldeles extra spännande det. En sorts shaker, va? Men så länge jag är med så plockar du ingenting efter vägen. Sen kan du annonsera det bäst du vill. Men här är du min. Bara min, så mycket du vet det! Tänk att jag aldrig har känt att ditt hår luktar så gott. Det luktar precis som vanligt. Det är bara det att i stan märker du det inte. Du har aldrig låtit mig märka det.